Hej och välkomna till Tampodden avsnitt 7. Available on YouTube och typ där poddar finns. Jag är fett taggad idag för att dagens avsnitt är så himla intressant. Idag pratar jag nämligen med The Beauty Guru Thomas Sekelius om könsroller. Jag har länkat Thomas kanal i beskrivningen på YouTube för er som vill titta. Men ta det sen för helvete, för nu blir det Tampodd. Tampodden! Idag sitter jag här med ingen mindre än Thomas Sekelius. Hur är läget? Det är jättebra. Jag är lite trött för att ha rest lite grann, men annars är det jättebra. Vad skönt. Jag är så himla glad att ha dig här. Tack. Jag tyckte det var kul. Vi kan ju berätta det. Att jag fick ett mail för typ ett tag sedan, ett par veckor sedan. Från dig. Och du var... Jag tycker att du borde göra fler avsnitt av Tampodden och jag tycker att du borde snacka om könsroller. Och så har du skickat det till min agent och han bara vidarebefordrade det till mig och bara kolla in det här. Och jag bara, det här är så bra! Det här är så jäkla bra! Så att idag ska vi helt enkelt diskutera temat könsroller. Men först tycker jag att du kan få berätta lite om dig själv. För du är också YouTuber. Absolut. Den här frågan är så jobbig. Jobbig? Vad säger man om sig själv? Beskriv din YouTube-kanal. Min YouTube-kanal är baserad på skönhet och smink. Och that's that. Hur länge har du hållit på? Sen, jag tror det var ungefär en vecka innan sommarlovet 2015. Sen dess har jag hållit på. Och det har gått bra, det är kul. Det är faktiskt den första grejen som jag typ, så har hållit på med ett längre tag. För att jag har inte ens att typ, sluta med allting jag gör. Men det har gått jättebra och det är kul och jag, ja. Har dessutom världens bästa intro, vill jag bara tillägga. Det är typ såhär, man kan typ såhär, varje gång jag har gått in och kollat på dina videos så är det alltid att man typ sitter och spelar introt 3 gånger och sen kollar man på videon och sen så kollar man på introt 1 gång till för att det är så himla bra. Alltså det introt kom verkligen som en snilleblixt. Jag satt hemma en gång och bara, låten är verkligen perfekt. Jag måste ha det. Jag tänker inte spoila vad det är för intro, utan jag har länkat Thomas kanal i beskrivningen. Ni får gå in och kolla på det själva. Ja. Hint eller hint. Så att dagens tema är helt enkelt könsroller. Vilket är ett ämne som jag tycker passar sjukt bra med tanke på att du är liksom definitionen av könsrollsbrytande, normbrytande och allting. Och jag tycker att det är ett ämne som är så himla viktigt att prata om, för att jag tycker könsroller är, det är så självklart. Men jag förstår inte varför det måste vara det. Men ska vi beta av lite vad könsroller faktiskt är? Absolut. Berätta. Du lever i det här hela tiden. Ja. Vad är könsroller? För mig så är könsroller någonting som är kopplat till ett specifikt kön. Och i detta fall så är det ju endast det manliga och det kvinnliga könet. Och det är inte bara det att det exkluderar folk som mig som håller på med saker och ting som är könsrollsbrytande, utan det exkluderar även alla andra kön. Alltså det... Alla som inte är binära liksom. Absolut. Jag vet inte, könsroller, just det ordet, jag ryser när jag hör det. För att till exempel jag var inne på H&M och jag frågade efter en polotröja och så frågade hon som hjälpte mig då, till dig så finns de här borta. Och verkligen så ledde mig in till här avdelningen. Och även när vi gick in på, jag och min mamma gick in på en skobutik. Och så gick jag mot damskorna. Som det så fint heter. Och sen så fick jag ett litet rop från kassan. Bara, ursäkta, men dina skor ligger ditåt. Va? Alltså, de ropade de ropade ut det i butiken. Bara, ursäkta, men du ska nog leta där borta. Alltså, vilket jag tycker är så klockrent bevis på att vi alla är så styrda av könsroller. Att om man inte liksom på något sätt krossar den bilden så kommer vi alla leva ut det. Och det är det jag tycker är obehagligt. Så könsroller är ju typ så här, om man ska ge konkreta exempel, typ så här, tjejer har kjol och så här, killar har inte kjol. Ja, typ. Eller, och blå och rosa. Ja, exakt. Det är verkligen definitionen av
Ja. Mm. Och typ så här att du sminkar dig och har en beautykanal och är kille. Är verkligen så här no. Det är sjukt fel. Ja, jag vet. Ja. Men hur har det här, när vågade, har du alltid vågat uttrycka dig liksom, oavsett om du bryter mot en könsroll eller uppfyller den? Nej. Jag började bli lite mer så här brytande. Alltså jag vill mer säga att jag typ så här, jag är mig själv bara. Sen om det bryter eller inte, det är inte så, jag lägger inte särskilt mycket vikt på det. Men allting började väl när jag började gymnasiet och fick en väldigt accepterande och fin klass. Och efter det så blev allt, alltså jag blev mer och mer öppen med mina klasskamrater. Och sen så jag var med i en så här musikal. Och där var det mycket smink, för så här, teatersmink, och verkligen framhäva allting i hela ansiktet för att alla ljus och sånt gör så att man ser väldigt platt ut. Och så höll jag på med sminket där och sminkade folk till föreställningarna och sminkade mig själv. Och efter det så startade jag en blogg och sen startade jag en YouTube-kanal. Men allting började ju när jag började gymnasiet, för att innan gymnasiet så gick jag högstadiet. Men det var ju en klass där det var väldigt så här machosnubbar, om du förstår vad jag menar med den definitionen. Mm. Alltså typ killar som verkligen vill vara killiga killar. Ja. Definitionen av alltså, kille. Det var allvarligt talat så här att jag kom in på pubertet ganska sent. Så att jag kom i målbrottet kanske i början av nian. Och när vi började i sjuan där så hade folk redan kommit in i målbrottet. Eller var precis så här. Gick igenom den fasen. Och jag kom ju där med min pipiga röst. Och redan där så fick jag så här bögstämpel i pannan. Bara för att jag hade en mycket ljusare röst än de andra. Mm. Och sen så fick jag bögstämpel för att jag inte var den här som vill slåss. Alltså jag vill liksom, jag uppskattar det med att sitta ner och typ prata än att verkligen så här hoppa på varandra och puckla på varandra tills man ligger på golvet och typ skrattar. Alltså jag ser verkligen inte det roliga i det där. Mm. I alla fall. Men du, vänta, okej, det här är så intressant på något sätt. Alltså, det här är sånt som får min hjärna att bara gå så många varv. För att om man bryter ner det här, om man bara, du gillar inte att slåss och att vara våldsam och att kanske få ont eller att kanske skada andra. Man bara, wow, no shit. Så därför är du en sexuell läggning. Jag vet, alltså det är så, här, så jävla konstigt. Ursäkta. Okej, förlåt, fortsätt. Det här är jätteintressant. Det var, vad var jag? Nej, men att du blir kallad bög och du gillar att sitta liksom, alltså inte göra sånt. Ja, precis. Ja. Och jag tänkte komma till det sjukaste. Ja, okej, okay, let me know. Som sagt så kom jag in i puberteten senare, vilket också betydde att jag hade så här, alltså babyhyn jättelänge. Mm. Det var verkligen så här extreme flawlessness på mitt ansikte. Those days. Ja, verkligen. Och då fick jag frågan om jag använde foundation. Då sa jag nej. Men så tog de ändå den liksom slutsatsen att jag faktiskt använde foundation. Och därför blev jag också bögstämplad. Okay. Alltså för att jag hade fin hy. Mm. Okay. Ja, och det var verkligen så här. Jag var ju så rädd att gå till skolan. Mm. Och för att det var liksom, så fort de var i närheten så visste jag att jag kan inte sitta så här. Utan jag måste liksom göra den. Ja, ja. För att annars blir jag utskrattad. Mm. Annars passar jag liksom inte in. Nej. Och så att jag vände mig helt enkelt till tjejerna. Och där var det ju mer så här accepterat av mig att inte uttrycka mig så här våldsamt för att tjejerna var också såna. Mm. Allting ligger ju i det här begreppet könsroller. Mm. Att killar, de pucklar på varandra och de slåss och de är högljudda medan tjejerna sitter med benen i kors och ler mot läraren och är tysta. Mm. Varifrån, förlåt om jag avbryter dig nu, men varifrån kommer det här tänket? Varför? För jag menar, om jag vet ju själv, alltså jag har ju inte heller varit en sån. Det finns ju alltid undantag såklart. Mm. Men om man ser generellt så är det ju alltid
killar som får ta plats och som får vara högljudda. Och det är alltid tjejer som är duktiga och sitter tysta i liksom 9 av 10 liksom fall. Och ser jag till mig själv så var jag ju den. Och jag kände att så här, men jag vill inte, så här, jag orkar inte vara brötig. Och jag är inte den som person. Men det visar ju på någonting när det verkligen är så att alla som är tjejer är så här och alla som är killar är så här. Nu ser jag alla och drar alla med en kam, men ni förstår vad jag menar. Varifrån kommer den här strukturen? Alltså varför är det så? Alltså jag har inte en aning. Nej. För att det har ju varit tvärtom. Nu tänker jag sminkmässigt till exempel. Jag tror det var under så här egyptiska tiden eller vad det var. Att... Ja, men tänk alla sådana här med så här vitt lockigt hår från gamla tiden. Ja, men det är domare typ. Ja, exakt. De hade ju så här vita peruker och... De var väl vitmålade i ansiktet också, så här, överklassen typ på något århundrade i Sverige. Och sen att man skulle ha... Alltså killar hade ju smink ett tag. Mm. För att de tjejer hade det så klassades de som horor. Ja. Jättekonstig koppling, men det gjorde det i alla fall. Och sen på något sätt så vände det här. Ja. Jag vet inte hur, jag vet inte varför, men det vände på något sätt. Inte för att det var bra innan, inte för att det är bra nu, men det vände i alla fall. Men så du gjorde alltså, du började gymnasiet, du kom in i en accepterande klass. Exakt. Och då kände jag att Så du startade din YouTube-kanal i våras då för snart ett år sedan. Och du har ändå vuxit ganska snabbt. Ja. Vad har du fått för reaktioner? Jag kan tänka mig att shit, är det någon gång man får skit, då är det när man slänger sig ut på samma sätt som du har gjort. Jag försöker formulera mig på ett bra sätt. Jag får inte så mycket hat som man kan tro att jag får. Nej. För att folk som följer mig, alltså min kanal är ju inte över hela Sverige. Så att folk som följer mig gör ju ett aktivt val att trycka på prenumerera. Och lämnar oftast väldigt fina kommentarer. Och de är jättefina mot mig och jag sitter där och bara så varje gång man har druckit videoklipp. Men så finns det även folk som har sett mig på olika, alltså ställen. Om man till exempel en kompis har gillat det så kommer det på Twitter. Så går de in på min kanal och så har jag fått... Alltså, de vanligaste kommentarerna är ju bög. Och jag kommer aldrig någonsin att fatta var man gör den kopplingen. Nej. Att smink ska höra ihop med att man attraheras av samma kön. Nej, men det är ju det. Det låter ju helt sjukt. Om man har det här som liksom vi har och som många andra har. Att så här, man bara, okej, men bög är en sexuell läggning. Och det har liksom ingenting att göra med intressen överhuvudtaget, mer än att man kanske gillar att typ spana på ett kön typ. Men det är ju exakt som man använder bög som ett skällsord. Det är exakt som man som lever i den här homofoba världen där hetero är det enda rätta och du kan bara vara cis-person och du kan liksom, ja. Men har du märkt om tjejer och killar reagerar på olika sätt? Ja. Tjejer är mer, alltså alla förstår, eller förstår, de ställer mer frågor än killar som så här bara attackerar. För att jag får till exempel frågan, varför jag började med smink, varför tycker jag att det är kul, och försöker liksom, de försöker på något sätt gräva fram varför jag började hålla på med smink. Istället för att direkt attackera mig som de flesta killar har gjort. Att jag är bög, att jag försöker vara tjej, att jag är liksom, de använder T-ordet jättemycket. Och alltså jag det är ett liksom känsligt ämne för mig att prata om, så jag blir typ så här emotionell. Och jag vet inte riktigt. Det är så mycket tankar på en och samma gång. Så man, jag vet inte vad som kommer ur min mun. Samtidigt som det är jättemycket som spinnar i mitt huvud. Jag fattar. Men jag hoppas att du har
alltså, kan fratta samman det jag säger. Ja, jag fattar absolut. Och det, jag tycker ja. Det är jätteintressant. För att då börjar man automatiskt fundera på varför. För då verkar det som att tjejer är på något sätt mer villiga att acceptera än vad killar är generellt. Eller? Ja. Mm. Men som du var på högstadiet, varför jag aldrig riktigt kände att jag är säker i skolan, även fast jag var med tjejerna, det var för att de ville ha en bögkompis. Ja. Och alltså, den, alltså jag, ja, jag vet vad du tänker. Den här klassiska, I want a gay friend. Ja. Ja, men typ så här, jag vill ha en bögkompis att gå och shoppa med. Chanel bags. Alltså, man bara, ja, nej, ja. Jag vet inte. Ja, men det jag skulle komma till, det jag tänkte på var ju liksom att säg typ de som kommenterar din kanal att de frågar frågor liksom, men hur kommer det sig? För att jag förstår om man lever i en värld där könsrollerna är väldigt hårt inpräntade, även om man är medveten om dem, då blir det plötsligt intressant när vissa personer aktivt väljer att bryta mot dem, oavsett vad för konsekvenser det kan liksom, det som medföljer. Så att det är säkert där frågan uppstår liksom, hur blev du intresserad, när började du med det här? Men det, jag tycker det är så intressant då att det kanske oftast är tjejer som frågar medan killar ratar direkt och börjar då tänka så här, har det att göra med att det liksom är klassiskt könat kvinnligt att sminka sig, att det är någonting som kvinnor kan relatera till på ett annat sätt? Jag tror att det har att göra med att killar är rädda för att få den här bögstämpeln. Alltså om jag är typ på en fest och går dit som jag ser ut idag. Mm. Då får jag till exempel frågor av tjejer att ja, men fan vad kul. Men liksom, hur började du med detta? Varför gjorde du så här? Medan killar så hoppar på med ord. Men om en kille hade satt sig ner, så som du och jag sitter nu till exempel, och frågat mig, ja, men varför håller du på med smink? Liksom, hur har du lärt dig att kunna framhäva den här kindben så bra som möjligt? Nej, men alltså, du förstår. Och då tror jag att många killar inte vågar göra det för att de är rädda för att få den här bögstämpeln på sig. Och typ, jag vet inte, det är så jävla konstigt. Men ja, jag tänker det här tillbaka till om vi ska snacka könsroller då. För jag tycker att det är bra att våga bryta mot könsroller. Jag tycker att det är ett sätt att skapa ett sundare samhällsklimat, och det är ett jättestort steg i en feministisk kamp, tycker jag personligen. Och att vi vet ju att alltså, världen består inte av två kön. Nej. Utan det är ju ett spektra liksom, ett spektrum av allt möjligt. Och det, jag tycker inte att man ska behöva definiera sig som någonting, men uppenbarligen måste man det. Men att då, så att jag tror att vi båda kan hålla med om att det är bra och modigt att våga bryta könsroller. Men är det då dåligt att uppfylla könsroller? Säg typ så här, typ om jag som tjej, om jag skulle sätta på mig så här, gå, verkligen bara gå i klänning, ta klackar, så här, sminka mig och fixa håret varje dag och typ, alltså verkligen så här, uppfylla den här stereotypa tjejkönsrollen. Absolut inte. Frågan var om det var dåligt här. Exakt. Så inte svara fel här. Men det tycker jag verkligen inte. Alltså, och jag tycker inte att det är någonting som man borde liksom sätta vikt på. Nej. Vill du ta på dig en rosa tyllkjol med ett rosa linne och ha en tiara på dig och säga I'm a fucking princess, så gör det. Och så kan lika väl jag göra utan att jag får bögstämpel att jag vill vara tjej och jag vill liksom si och så. Ja. Ja, men jag tror att det är helt, jag håller med. Absolut, man ska ju vara den man vill vara, göra det man vill göra, ha på sig det man vill ha på sig. Men jag tror på samma gång att det är viktigt att vara medveten om könsroller. Absolut. Hela tiden. Och att förstå vilket samhälle vi lever i och vilka strukturer som finns. Och därigenom, förstår du vad jag menar? Ja. Cool. Nu ser jag på min lilla timer här att vi har 5 minuter kvar. Så jag tänker att vi drar 2 frågor som jag alltid brukar ställa till mina gäster här i podden. För det här är ju i grund och botten en menspodcast, även om vi idag har gått ifrån det ämnet lite. Jag skrev en bok om mens som står här, lite vackert produktplacerad i bakgrunden. Den heter Jag gör mens för så. Det finns en länk i beskrivningen om ni vill köpa den. Men jag tänkte att jag har ju 2 frågor till dig, Thomas.
Den första är, som du ska få besvara, vad är det värsta och vad är det bästa med mens enligt dig? Det värsta med mens. Det måste vara så knepig fråga att svara på om man inte själv har absolut mens, tror jag. Absolut, mycket. Det är nog när jag är arg och någon som har mens har PMS och är väldigt lättretlig. Mm. För jag, när jag är arg, jag är väldigt lättretlig. Så att jag går liksom från 0 till 100 ganska snabbt. Och de personer som jag har umgått med som har mens, de gör likadant när de säger att de har PMS. Så att jag skulle säga att det värsta med mens är när någon som har mens har PMS samtidigt som jag är arg. För då blir det så här att man försöker alltid vara typ argast och man försöker vinna liksom, vad heter det, debatten typ. Fattar. Och så blir det en oändlig typ kamp om vem som är argast. Bäst då? Bäst med mens. Mm. Att folk som har mens blir otroligt mysiga. När de har mens? När de blöder? Ja. Okej, okay, okay. Det här är intressant. Ja. Nej, men jag har typ märkt det att i vanliga fall så typ jag tycker om att såhär, mysa. Mm. Att typ ligga i sängen och kolla på tv och liksom krypa ner där och bara och när folk har mens så ligger de där och är väldigt mysiga. Ja. Ja, då vill man bara ligga under ett varmt täcke och typ så här få bort mensvärk typ och inte äta choklad och äta chips. Och jag älskar det. Bra grej! Ja, mycket. Shit. Jag är mycket nöjd med det svaret. Och sista frågan då, som vi får dra lite snabbt nu, för nu rinner tiden ut, ser jag. Och min kamera kommer sluta filma sig själv om inte drömmen har satt. Men finns det någonting som du alltid har undrat över när det kommer till mens? Hur det känns att ha mensvärk. Hur det känns? Alltså, jag har tänkt på det ofta. Jag har också tänkt på det här. Hur beskriver man det till någon som inte har mensvärk? Och jag kan beskriva det som... sen är det säkert olika fall, men jag känner det som, för ofta när jag har lite medelmensvärk, lite så här, inte full storm utan bara lite så här, då är det som att vara hungrig. För att jag kan sitta typ om man ska äta middag och man känner, då känner man att man är så hungrig så man håller på att dö. Man bara, det är inte logiskt att jag är så här, det är inte rimligt att jag är så här hungrig. Okay. Och så äter man och sen så blir man aldrig mätt och sen ser man att fan, det är ju mensvärk. För att det är en sån molande känsla. Jag tycker att det är väldigt abstrakt smärta på något sätt. Men när man blir mätt, alltså när man har den hungersmensvärken och sen blir mätt, har man typ så här ont i magen för att man är mätt och hungers? Aldrig reflekterat över det. Möjligt att den göms i mättnadskänslan på något sätt. Men typ sen kan det ju bli så jävla kraftig liksom, att det sätts i hela kroppen. Då kan man få sånt så här, jag kan få ont ner i låren liksom, att det är så här, ja, och folk lite säger typ att det strålar bakåt mot ryggen. Och det har jag känt en gång, och det var när jag hade, när min blindtarm inflammerades och jag försökte operera bort den. Alltså då låg jag i fosterställning i på en sjukhusbrits och väntade akut på en liten läkare som skulle snitta upp mig. Men det gjorde så otroligt ont att det strålade upp liksom. Ja, men det kan sätta där, sig där på, alltså mot ryggraden. Då tänker jag, är det så sjukt med ens verk? Vissa har så är det ju liksom, jag tackar alla som inte har gett mig mens. Men det är verkligen så här, vissa kan jag ha som sjuk, andra, jag har inte så kraftig, utan det värsta jag får är när det går liksom från låren och så upp i lungorna, att det är så här, att man måste andas tungt liksom, för att det är typ jobbigt att prata för att hela kroppen är bara så här, typ att det är, ja, jag vet inte. Så ibland kan det vara riktigt jävligt. Du vet så här, ibland har man sovit snett och så kan det göra ont typ i sidorna. Så kan det kännas också. Att det liksom är såhär bara, aj, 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 så här. Men intressant fråga. Nu slutar min kamera filma precis när som helst. Så jag vill bara tacka så himla mycket för att du har varit tack med. Tack själv, tack för att du kom. Det har varit otroligt kul. Jag önskar att vi kunde prata mer om det här, men vi har inte tid. Så att vi ses nästa månad, hörni. Ha det så bra. Hej då. Hej då.